Nakadojo är en idrottsförening som grundades 1982 och sen 2012 så finns vi på Skur skolväg 2. Precis på Skur skolas område. Där har vi ett eget hus på 1200 kvadratmeter. Man kan parkera bilen precis utanför och när man kommer in i receptionen så möts man av ett entréområde där man kan köpa utrustning eller bara sätta sig ner och ta en fika. Vi har vår shop där nere, vi har behandlingsrum. På nedervåningen finns även ett maskingym med konditionsmaskiner och styrketräningsmaskiner. Går man vidare upp i huset så möts man av den första mattan som är på 200 kvadratmeter. Där finns även stor läktare där man kan sitta och titta på träningen. Vi har stora rymliga omklädningsrum med värmegolv, duschar, bastu, spakänsla på hela inredningen. Så det är väldigt exklusiva omklädningsrum med gott om plats och skåp som man kan låsa. Det finns ett klubbrum där man kan sitta och jobba med sina läxor om man kommer direkt från skolan eller bara sitta och spela PlayStation. Går man upp en trappa så har vi den övre mattan som också är på 200 kvadrat och den har en burvägg för MMA-träningen. Det finns säckar, det finns styrketräningsutrustning, ett lyftarpodie där man kan träna med kettlebells och konditionsmaskiner och så vidare. Så att det är ett fantastiskt hus som ger otroliga möjligheter att träna kampsport, fysträning, finns personlig träning i huset via Control Sports. Så att det är ett makalöst hus. Hoppas att du som kommer hit ska trivas. Vi kör ju någonting som heter Tjena kompis och det handlar om att det ska vara en behaglig stämning. Man hälsar på varandra, man tittar varandra i ögonen, man ler åt varandra. Det ska vara som att komma hem till sitt vardagsrum. Den känslan ska man få när man kommer hit och tränar, tycker jag. Så ja! Fan vad bra. Grymt. Fan vad duktig. Det är bra träning och bra gemenskap och man får det man vill när man tränar och det är alltid en hög nivå och ja, jag gillar det jättemycket. Jag tror inte jag har varit på något bättre ställe att träna på än på Nakadojo. Jo, jag har ju varit instruktör här nu på klubben några månader. Det är fantastiskt roligt. Det är en jättehärlig klubb med fin stämning och jätteduktiga idrottare och fighters och ja, vanliga människor som bara vill komma i bra form. Så att, ja, jag stormtrivs. Det är en väldigt härlig gemenskap. Det är trevligt att komma dit varje gång. Folk morsar. Vi har tuff träning. Vi kör hårt men det är väldigt så bra stämning hela tiden. Och vi jobbar jättehårt med den. Vi ser verkligen till så att det ska vara så att alla ska trivas. Ingen ska kunna vara medlem på Nacka utan att folk morsar på en eller att folk inte ser en utan det ska finnas plats för alla. Det är fräscha lokaler, två mattor som vi kan köra på, ett jättebra gym och sen är det härliga träningskompisar så det är bara positivt. Det är fantastiska lokaler, det är oerhört härliga pass alltså, man tar helt slut. Nu har jag varit på några olika pass så man tar helt slut. Det är väldigt skönt efteråt. Nu har vi ett sjukt brett utbud. Vi har fantastiska nya lokaler. Och vi erbjuder liksom allt du behöver för att kunna göra en elitsatsning inom kampsport. Vi satsade väldigt mycket resurser första året på att få till en bra organisation. Vi investerade mycket i tv-skärmar och liksom system, poängsystem, iPads. Alltså vi har satsat väldigt mycket på organisationen runt omkring. Kom igen nu Linus! Försvara den där nu! Sträck på
bästa med klubben. Allt. Fräscha lokaler, bra instruktörer, trevliga människor. Ja, en jättepositiv energi. Och man får den energin när man kommer hit. Man kan vara trött som helst. Man kommer hit, alla ler åt en, alla hälsar på en, alla känner varandra. Det är super.